Men sågar vi igenom nu, då förstör vi ju de kanterna liksom. Kanterna. Ursäkta, kan man ju ha en 50x50 också. Den där tavlan hade varit bra. Whiteboarden. Whiteboarden, hur man, alltså rita upp och tänka sig hur man ska ha dem. Det är nästan så man... Ja, det var det jag sa innan vi får ha upp en whiteboard. Ja, men vi har ingen här nu, eller? Den är i verkstaden. Ska jag hämta den då? Kommit fram till. Vi sa att den var 272 och sen vill vi ta ut en 75. 3 mm sågsnitt tror jag det blir. Det kanske är 2, det spelar inte så stor roll. 100, ett snitt, 75, ett snitt och så ska vi ha någonting där och då sa vi att den skulle bli 13 mm om man räknar ut. Ta 272 som den är och så dra bort alla så blir det 13 mm. Kan du då välja att göra det snittet först? Ja. Och sen vrida på den? Mm. Och så kan vi så att det blir färdigkapat liksom? Ja, men då får vi vrida den ett par gånger. Men det kan vi göra. Mm. Jag är bara nyfiken på att testa. Men det betyder att om jag sänker den 13 mm nu så ska... Vi provar vad next cut är. Om jag skriver in 13 mm och trycker next cut så får vi se om den räknar med sågbladet eller inte. Jag kommer inte ihåg. Jaha, du tänkte inte lägga in liksom den 75-175? Det behöver vi inte göra om vi bara ska göra ett snitt. Jag tänkte mer för att det snittet ska hamna på rätt ställe. För du säger att den räknar ut grejerna själv. Det kan vi göra. Det kan vi göra. Kör nu 50. Nej, 75. Jag trycker manual programming. Trycker 75. Nästa, 100. Mm. Nästa, 75. Mm. Och nästa. Nej, inte nästa. Det skulle du sparat. Ja, och så sparar du. Kan du köra nu? Det ser väl rimligt ut? Ja, det ser rimligt ut. Då kör jag nu. Mm. Och det du vill att jag ska göra nu, det är egentligen att vända den, va? Men nu testar vi trycket så upp här. Då ska den gå upp.
kunna ta tillbaka. Nu går de fritt där, va? Ja, jag såg inte fel. Frågan är om jag kan trycka next cut nu och vad som händer då. Jag är bara lite nyfiken på vad det är där. Vänta lite. Är vi 75, va? Ja. Vi sågar dem 75, 100, 100 och 75 nu. Mm. Ska vi göra det? Kan vi lägga ner dem där sedan? Så bara... Ja, och sen tar vi och sågar den 150 och så tar vi bara rensågar dem liksom. Mm. Vi kör dem bara en och en. Mm. Vi kan väl prova. Då, då kör vi detta snittet. Mm. Vad var det du behövde sänka? Jag sänkte så att det inte går stoppstöd. Okej. Okay. Och så... Kanske jag måste sänka. Jag vet inte om jag måste sänka den också. Så. Då provar vi igen. Mm. Den biten är lika stor som den biten. Ja, det var ju osmart. Ska jag hjälpa till? Tung som stryk i alla fall. Ja, precis. Men kunde den inte bara ligga kvar? Jo, det skulle.
Jag tror ju att vi skulle ta en. Istället för att ha 75 känns lite... fånig tjocklek. Det är bättre om vi hade haft 50 och 22. Men om jag trycker next cut här nu. Ska vi såga det här snittet då? Det kan vi väl göra. Men då måste vi sänka dem. Vilka då? Aha, stöden. Ja. Kan du se? Då tycker du att vi ska såga det igen? Ja, jag tycker att vi kan såga denna. Sen tror jag att vi på den nedersta, sen den nedersta kanske vi ska ändra. Så, alltså så att vi tar ett. Men det var det du var osäker på, om det blir bra när vi vänder upp den, eller? Ja, vi får se. Vi tar en sak i taget nu. Och då startar jag igen. Så. Det
Det ser väl inte ut att vara... Jag tror det var en dum idé. Men den kan väl ligga här nu, eller? Fast det är klart, vi vill inte ha... Vi får snitt i den där också nu. Huvudsaken är väl egentligen att den här, om, det nu har, om vi nu tänker så att det hade varit kvalitetsvirke vi skulle göra. Då hade ju, då vill vi ju ha den, då vill vi ju ha den som verkligen vinkelrätt emot. Mm, jag tänker att det är det vi vill göra nu, eller? Ja. Jag tänker att den inte får vara för högt så det blir lättare att lägga sig. Trycka fast. Ja. Hände ingenting på vatten, men jag vet inte. Tillbaka huvudet och börja med. Så, starta. Yeah.